När det gäller installation av en smegdiskmaskin så har du på höger sida av maskinen har du typskylt med modell och serienummer. När det gäller bak på maskinen så har vi avloppsslang kopplat på den svarta. Inkommande slang går på den andra. Det följer med en elkabel, 5-ledars, 3 faser, 0 jord. Det är inbyggda doseringspumpar i maskinen så det är 2 stycken doseringsslangar. Den blåa som är markerad är torkmedel. Den röda är diskmedel och även den är markerad. När det gäller de doseringsslangarna så tar man locket från doseringsdunken, drar på först, sätter på en vikt. Det är för att hålla slangen nere i dunken. Och sedan sätter du på ett munstycke. Och det gör du på båda två. Benen är inte monterade på diskmaskinen. Det ligger också tillsammans med manualen. De får man själv montera och de sitter i varje hörna.